23, 23, matte 2b, matte 2b, CVUX. Och matte 2a, 24, 23 och matte 2c, 23, 09. Vi skulle avgöra om den här har nollställen. Kontrollera det grafiskt och b också. Ska vi titta först. Om vi sätter in funktionen, eller y är lika med 0, så har vi negativ x upphöjt till 2 plus x plus 1 är lika med 0. Sen dividerar vi med negativ 1 eller multiplicerar hela med negativ 1, det är också okej. Okay? Så har vi x upphöjt till 2 minus x minus 1 är lika med 0. Och det skulle vi titta om den finns. Vi har p som är negativ 1. Q som är negativ 1. Så har vi x är lika med negativ. Och sen har vi p som är negativ 1 halva plus minus. Och den här är negativ 1 halv. Upphöjt till 2. Och sen minus negativ 1. Så ser vi att den blir positiv. Den här också positiv. Så allting här är positivt. Så det finns noll ställe på den. Vi ska titta på b. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4x femtedel plus en femtedel. Så har vi p som är negativ 4 femtedelar. Sen vi har också q som är en femtedel. Så sätter vi in den i PQ-formel som vi har gjort med A. Så har vi negativ. Sen har vi negativ 4 femtedelar. Dividerar med 2. Plus minus roten ur. Var inte rädda att skriva dessa. Ni behöver inte sätta 0,8 där. Det går bra. Så har vi negativ 4 femtedelar. Dividerar med 2. I kvadrat där. Och sen vi har minus en femtedel. Och den här ska vi titta. Det är därför det är den som avgör om den är större. Där har vi nollställe. Så har vi negativ 4 femtedelar. Multiplicerar med. Det finns osynligt där. Så har vi en halv. Man skulle flippa. Dem, så att de byter plats. Och sen tar man multiplikation. Så har vi negativ 4 tiondelar. I kvadrat är det. Så har vi 16 hundradelar. Det är det. Eller om man tar med 4. Så har vi 4 tjugofemtedelar. Och det här är mycket, mycket mindre än en femtedel. Så har vi negativ här. Så det finns ingen nollställe. Skulle vi kontrollera grafiskt, ska vi titta om vi får det. Exit. Delete, yes. Och vi tar det här. Negativ. X upphöjt till 2 plus x. Plus 1. Där är det. Så har vi nollställe. Den träffas i axeln. Den andra. Exit. Här vi. X upphöjt till 2. Minus. 4x. Dividerar med 5. Plus. 1 dividerar med 5. Draw. Jag tror jag måste visa. Kanske ni ser att det syns att det finns. Så titta. Zoom. Blir det noll? Zoom. In. Ah, där ser ni redan att det finns. Den kommer inte träffa där. Det är inte så lätt att se. Men zoom in en gång till.
där så ser ni verkligen att den kommer aldrig att träffas. Så var det.